startsträckan. Och så är vi inne och åker i sandbollen och då ser de inte mycket. Men dimman lägger sig så småningom och ut ur den kommer ett helt gäng med förare. Men då har redan Hjalmar Pettersson, startnummer 308, kommit långt därifrån. Han leder ganska så rejält redan nu. Nathalie Petersson är på andra plats. Och så har hon lite problem i den stora Audi. Åker banan och sen pang rakt in i räcket och så får ju Anton han har ju problem när Audin ställer sig på tvär och han står innanför. Tappar ju mycket mark där. Nathalie Petersson, Anton Krus. Ja, det var inget vinnande koncept att ställa här i räcket där inte. 308, Hjalmar, han rattar den svarta och röda Volvon med bravur och har ju en ganska så rejäl ledning. Och sen har vi en liten blås av. Och han tar ju på Fosterland och där gjorde han väl ett ödesdigert misstag. Den gode Hjalmar. Det kostade honom ledningen och så ska han väl försöka backa in i mål. Men det lyckades inte det heller. Och då blir han kanske trea då. Ja, det blir han. Vi fick in 2.